Yes. Fjärdgrillad kallas sånt där. Ja, då är det så. Lars, han har kommit på plats också, ser jag. Och ny telefonhållare har du, Lars. Jag är lite sugen på att få fiska upp med bakhjulsdrivna bilar, så att vi hoppas att vi får tiden att räcka till. Då kanske det kan bli en liten superfinal. Som har mest lopp som vi hade räknat med. Han tar ju hand om ledningen direkt och Fanny Bläckjur hänger med på andra platser. Fanny körde bra igår också. Det lilla hon körde, du. Ska vi se, för nu är det upp till... Titta, det stannar för Andersson. Nu där är det så. Det är folkrace. Ja du, man ska hela vägen du, Lars. Ja, det är sant. Ja, han rullar ner i alla fall och ställer sig på sidan så han kommer inte in där de andra. Vi behöver inte ens ha en kulflagga ute, det var skönt. Ja, men nu, det här ser vi just där med folkrace i snöstan. Ja. En kalasstart. Given seger, skulle jag vilja kalla, och sen stannar grejerna. Ja. Och det är säkert ett skitspel, det kostar 2 spänn och sikten. Ja, men jag tror att han har mycket tid i huvudet nu vad det som har hänt. Jag tror att han kommer att släppa lite på huvudet för att se om han kan stänka löften på en gång. Ja, det gör han. Ja, du. Han är lite spritsam att göra med. Han är riktigt arg där borta, det kan man ju lugnt se. Ja du, men nu fan vi Bläckjur. Det lilla vi såg så här igår så gör de jättebra. Nu får de en chans att komma tillbaka och visa att de kan köra bil här. Och det är verkligen en tjej som har farten i sig. Så här ska det köra. Hon fick inte visa så mycket igår, men jag tror att hon kan bli farlig för de här andra idag här i den här klassen. Och nu Jonathan får bekymmer nu då, så är det frågan om. Ja, det är fint då. Då var jag handla musika här nere så att det är en kort som kan skruva det säkert på. Ja, de bromsar stenhårt fram i Bläckjur Arboga. De kommer att finna alternativet. De dribblar in bilen med alternativet. Det var en snygg faktiskt. Ja, det är andra plats också till Basse Ottosson, tekniskt MC, och den är ju då Frida Söter på tredje platsen. Det har varit stora avstånd, men titta på farten faktiskt hon har Fanny Bläckjur. Det kommer att bli en tjej nu som vi får lägga på minne. Absolut. Det är en bra linje tycker jag hon har. Det är inget snack om den. Och de här linjen som hållflaggen. En applåder, Fanny Bläckjur, SM på Arboga. Eller vi får få till en dag då. Det var lika i enda framförande och 60 år. Det var ingen mer sak där. Ingen vill inte det. Och det är ju så att tvåa finns Sebastian Ottosson. Det är hans bästa placering då. För 2 gånger i år. Så kommer även Frida Söder in. På en tredje plats. Det här får vi vilja säga. Det är riktigt bra. Och det är klart för start då. Det är en som är säkert som det pratar om. Och då nästa är det med det. Fördel för polisen som får en slå-linje där och så går de in och sätta precis där. Ja, riktigt snyggt. Ja, precis som vi pratade lite grann om, går det upp till 1-2 då, och det ser ju riktigt bra ut. Och det är då alltså Melissa för en Therese som vi tar då. Ja du Lars, det är kul att man snackar om tjejerna. Det är då att de håller sig framme, det tycker jag är jättekul. Ja. Holmberg Eskilstuna är det sen som är på tredje platsen, och vi har sen med skåpet här Pontus Kallion med Arboga. Och det är jättekul att Pontus är ute nu. De smällde staketet så hårt igår. Ja. Han tänkte en liten funderare där. Jag vet jag pratade med honom här nu. Jag fick en liten kaffekopp i morse. Och han var ju tveksam till om man skulle köra någon mer överhuvudtaget. Ja, men strömhopp in på alternativspåret. Det är nog lite ovanligt att 3 stycken drar det samtidigt. Men nu har de klarat det. Ja. Therese Friborg som är tvåa där, gör hon rätt då? Ja, jag vet inte utan. Hon kanske skulle ha gått upp i taget ledningen istället för att åka ifrån. Men ja.
Ja, det är det gjort. Jag tror hon känner att hon kanske inte gör det riktigt. Och... Oj, nu håller hon på att ta. Hon tappar allt fart här nu. Hon kommer nog tappa andra platsen. Nej, Holmberg kommer för långt ut där. Hon kommer inte förbi. Therese kommer igång igen. Nu kan du räkna med att hon har växt ut genom hjälmen här. Så att, hoppas att hon håller linjen kvar på banan nu efter bara. Ja, hon har blivit lite het. Hon får lite hårdtid nu då. Ja, vi började redan igår orädd helt genom bara gick in. Fick hon en liten inbjudning så tackade hon och bara drog förbi. Kan jag här på tidigt också? Ja, jag pratar med Rickard där borta så ska jag få prata med segraren här om jag kan. Ja, det låter bra. Ja, då är det så att Therese Iborg sen får det nog jagas här på andra platsen att jämna Joakim Holmberg. Men det ser ut som det står sig. Så det blir en överlägsen seger för Felicia Holmberg som vill ha applåder utav er allihopa. Och de kommer här. Försöker Holmberg, men Joakim Holmberg försöker med en sträckning som går på en lång ytter där, men det gick inte. Nej, det är så att det är de inte så vinnare. Felicia Holmberg i Arboga. Ja, jättekul. Och där kommer resten av bandet in också. Och då är det ju så att Therese Iborg vill gå och Holmberg gjorde ärligt försök, jag vill säga, om andra platsen är inte riktigt till. Och titta, han har kommit igång här i alla fall, hans Andersson nu. Det var som jag sa, det var något skitspel. Jag åkte Anders Johansson efter på Arboga. 7-7-3-7. Och det, Pontus Engberg går den i 5-5-4-5. Härliga siffror du har värt. Femman på bra på den nya början. Du kan ta ett ord till, men... Jag skulle säga att bilen ligger bra till. Han gör en helt piruett och kommer igång igen. Det är fullt upp på 160 i alla fall. Han har gjort en 360, men det där var inte bra start. Erik Bläckur som tar hand om det hela. Med sin stora pansarvagn och Opel Primator. Ja du, då är han där framme. Erik Bläckur igen. Ja, Erik Bläckur är det som han som han då står. Jag skulle tro att det var så flygande. Steven Olsson här ska försöka ändra på det här, men nu är det långvägsföra. Och det går att åka här. Så man får poäng i det här inte så får man inte göra några sådana här T6 utan då får man hålla sig på rakt i farligen. Ja, så är det. Så är det. Ja, Steven skulle nog ha tagit alternativet där för att slippa ha Johan Hedström framför sig då. Han skjuter Johan Hedström framför, försöker hitta luckan och göra. Ja, det är skillnad på natt och dag på farten där. Men det gäller att komma hela vägen också. Det är ingenting annat än det. Så att, ja, jakten går där framme. Anders Johansson har varit på alternativet och det var något smart så att han vill inte några meter upp. Men kolla nu, det är en fight på då. Båda framför honom ska in på alternativet. Jag skulle nog sätta själva Anders i det här läget. Nej, ja, det borde inte. Ja, det är så att Anders Johansson upp på andra platsen efter att Pontus Engberg då alternativ går. Nu går lite med alternativ också. Han kommer ut på fjärde plats igen. Men han är alldeles för långt efter. Vi får lämna han. Det är inte Bläckur spannar på band men det är Anders. Anders är i nog rekord, helt klart är det så. Här kommer de ner med igen. Erik Bläckur han kämpar ner, men det är Anders som jagar. Anders vet att han måste ta någon meter till. Ja, han gör inte det tror jag. För att Erik Bläckur har kört ut enormt med sista varv här. Ja, men bromsar tidigt här Bläckur. Ja, han gör det. Nu är det för det för Anders. Ja, Anders står här. Ja, det gör han. Efter Nilsson avgjort det hela. Erik Bläckur bromsar mycket tidigare än vad Anders gjorde. Och det var nog det till kameran så det kommer Anders att ta steget för Erik Bläckur då. Anders Johansson som vinner alltså för Erik Bläckur. Och får ta in Pontus Engberg på tredje platsen. Det är snart ut mot det här va. Ja, och så blir det inte så kommer det full kareta in på fjärde platsen där. Du, skön start. Det var som bästa finalen tycker jag. Ja, det var det. Ja. Och det är ju så att de gör ju riktigt med hjärtat allihop också. Ja, nu ska vi höra vad Felicia tycker om det här. Ja, jag ska göra det. Här har vi dem iväg. Det är så att det är ju folkåkaren Nordgren som tar hand om kommando direkt som han gjorde tidigare också. Ja, frågan är hur han
kan jag göra ju. Det där måste man täta, eller hur? Ja, det var riktigt ljudning. Ja, det var det verkligen. Och det är ju så här att har man då Anders Karlsson i sin Arboga med BMW bakom sig som visar så fin form går med 2 segrar. En andra plats, sen var en 3 där i sista som var riktigt hård. Då kan man inte lära de här luckor inte, det går inte. Nej, men det här är nog lite rätt syndromet att du har en dum Volvo-motor hänger där bak. Och när du kommer upp i den farten som du har där uppe så är det svårt att hålla in det på inte. Ja, nu. Jag trodde nästan som höjt skulle ta en direkt, men han skulle inte varit så smart tror jag. Det var bättre att dra iväg. Och då ser vi också att det finns en Alexander Randell som är på tredje platsen i materialet. Valfred som genom alternativspåret. Och följer också. Ja, det är där. Han har fått igång på grejerna igen. Vad som topppackningar över Söderberg igår. Ja, det var det som jag gjorde att det var lite varmt. Jag tror de stod och fina här och natt på tillbaka grejerna igår. Ja nu, då är det som att jakten går ändå här då. Ja, det var som 7-5-7-4. Ska det bli 7 till? Det gör det nog. Ja, det är lugna då nu i alla fall. Men jag måste säga det att Nordgren håller ihop det bra med Gummland. Ja, ja. Det är fullt av tackbakom. Så att tredje mannen i det gänget just är fria totalt nu. Det är faktiskt Simon Wahlqvist då. Och han är uppe på andra platsen nu. Det är också att även ledaren Anders Karlsson har gjort det. Ja, han har varit alternativet så det var nog smart att han tog efter. Annars så har han nog inte klarat det här. Nej, det var helt rätt håller jag med om att göra det här tillfället. Men nu är jakten uppe från Simon Wahlqvist som också utsätter sin första seger. Så kommer han var så. Men kommer han försöker göra en Anders Johansson på ytterkant. Ja, han gör det så bra. Men det räcker inte riktigt. Han ställer upp han bryter lite för mycket som man säger och skriver ett tag. Ja, det är det verkligen. Och sen Nordgren håller ihop hans jaktlag på tredje platsen. Söderberg 4. Och här har vi klart med det. Det blir så att Anders Karlsson Arboga vinner då för Simon Wahlqvist. Han finns bättre på den här banan. Det är en kille som tycker om det där vi kommer att åka bort. Varför då inte i det där gänget då? Ja, han får nog passa på att ta lite segrar i år. För nu har han en dotter här som börjar på grotta på att hon ska börja åka. Viborg rycker starten före Emil då. Och så är det på som krokar ihop och landar ut i Sandfållan till förmån då för Magnus Berg som får en räkmacka och åker på en fjärde plats på dem. Det är bara att tacka för det. Men så vet vi inte i gänget än. Här kommer han nu då. Ja, Viborg. Här är du. De har kommandot och de andra jagar. Det här är ett tufft läge. Flera som behöver motorrevolverade sig. Graubünders, den brukar ut lite av grönsen också. Ja, man kan sticker. Ja, bra gjort där. Magnus Berg, istället för att ligga med mig bakom dagen, gick bara in och tappar ingen placering och nu ska han vara med. Det är bakom han då. Linus Viborg och som avslutar det hela med Magnus Karlsson som är de måste använda med. Det är stenhårt där framme nu. Och det är full lastning hela vägen. Viborg jagar stenhårt utav Emil Nyland. Emil Nyland, han ska försöka fram det här spåret till ledning, men nu det är lång tid för att det går fort. Det går fort. Oj! Nu sagt det här framhjulet på Märsan som var på väg hela dagen igår. Han hade mycket konstigt på Västersam och nu är det ännu konstigare. Ska vi ut med en gul tagga här nere, men han står så bra ut i Sandfållan och de smeker kärsen där inne så att det ska inte vara någon fara. Och så har han lite problem att titta rätt och så spänder han in i däcksramen och blir det långkörd och har blivit lite spissföring när vi går in i taggat område. Ja, det händer det saker som jag pratade med sist med Rickard där borta att han ska ta in innan till dig. Och då säger han 6-3. Ja, det är inte säkert på jag då. Nej. För att det ser ut som A78, han ser Emil Nyland. Ja. Du, han fick en kvotering. Ja, det är kvotering också. Ja, det är en kvotering på vänster bak.
Ja, det var ett misstag. Han gjorde helt själv. Det kan jag ta tid. Han kommer inte bli tvåa i. Nej, han kanske har bort det inne med eftersom han inte har några svart hjul att åka på det. Jag skulle bli tvåa och Marcus Karlsson blir trea. Det var dramatik det här. Det var det. Och vi den här lopp. Men det blev det inte. Det var inte stopp. Någonting hoppade ur för han. Så han inte kunde släppa. Ja du, det är nog så att han vill köra buss. Ja, ja. Så är det. Och nu är läget bra. Det var samma läge i och för sig som Jonas Andersson hade. Han kom dit han. Ja. Nu vet jag att det var för som kommer längre. Lite illa tilltygad i bakändan. Oj, oj. Nej, Olsson, han var förbi hos mig igår. Jag skällde lite på honom. Jag sa det. Nu måste du börja gasa lite grann. Han var lite försiktigt då. Ja, men du, han gasar lite mer idag. Ja, det är så. Jo. Det är riktigt att åka för. Han går lite yvigt ut i svängarna. Han kör fightare på kursen och hittar ett svårare spår. Ja, nu rår man ner riktigt i kvällen med växlingen där. Och det innebär att Holmberg inte förbi oss på andra platser. Ja du, ska vi säga det? Ingen på Arboga. Han gör ett gott jobb där längst bak också. Hon ska ha en 3-poängare i fjärde omgången och sen som inte blir inför där. Ja. Ja, det känns inte lurar han på något. Ja, jag får inte säga om den här trion där. Det är väl Holmberg som har lite minus i alternativet. Alltså den två kommer väl att passera ändå. Leif Olsson först då, men när det kommer till full pott så är det väl ut att vara helt snart i alla fall. Det här är något speciellt. Ja, det är helt anständigt. Ja, bara alternativet nu då. Ja då, titta på Wilhelm då. Mycket, då har vi den större nästan att upp. Kommer väl snart att full pott eller långt. Vi ser hur han gör där. Nej, full attack nu om tredje platsen. Det är Norén som vill fram, men nej. Det vill inte Leif Olsson inte. Han gasar på lite mera då. Se om Leif kommer igen. Det är helt osannolikt. De tappar ju samtidigt här nu på Holmberg. Ja, och Holmberg har nog fått den där luckan han behöver snart. Ja, han ska in på alternativet och de andra får inte höra, men om de inte fotar den sådär kommer Holmberg fixa det här. Och nu kommer en attack från Norge. Ja då, titta. Aj, så smetar de på varandra och det går det båda två. Och så är det en Holmberg som är skärlaglad här som kan definieringsåka in på alternativet och bli tvåa. Ja, så är det. Men nu, Dag Valfridsson. Han ska jätteapplåder av i publiken. Han har fullt ut så långt som man kan ha. 35 poäng efter 5 körda omgångar. Det är bra. Ja, mycket bra. Holmberg vill tvåa och får en 5-poängare till sina. Och vi sätter in sen då Leif Norgren med en 4-poängare på tredje platsen och Leif Olsson blir. Ja, han blir 4. Det är Leif Norgren. Det var inga fler med.